Och det var han och tog med en gång. Där har vi den. Ja, den sitter där ändå. Precis när jag skulle ta upp den. Välkommen tillbaka. Idag ska jag faktiskt ge lite tips på någonting som är väldigt, väldigt viktigt. Som vi har pratat om väldigt, väldigt många gånger. På livestream bland annat. Och det är för er som är nybörjare. Och kanske har provat och köpt ett sånt här färdigt sätt. Jag ska gå igenom det sen. För det, ibland så köper man ett sånt sätt och man känner att nej, det här var inget för mig, det funkar inte och så vidare. Och det är helt förståeligt. För de här sätten är inte riktigt bra. Men jag ska säga att det finns sätt att göra så att de blir mer lättfiskade. Så att man får en ärlig chans. Och det får man inte riktigt, tycker jag, när man köper de här sätten. Och det här har jag märkt att när vi har pratat om det så har det gått upp även till de dyrare sätten. Det är inte riktigt kompatibelt för en nybörjare. Så idag så ska jag ge dig tips om vad du ska göra. Men innan vi gör det, jag ska gå bort till udden sen. För jag har med mig mitt så kallade nybörjarsätt. Ett divaspö, en rulle och så ska jag testa en ny lina som jag har fått låna. Vi ska se. Men innan vi gör det så ska jag börja och sätta upp mitt klass 5-spö. Jag är här inne i viken. Jag hade inte tänkt stanna här egentligen. Jag vill gå bort till bänk, inte till gnällbänk. Vi ska gå förbi gnällbänken men ska gå ut till udden. För jag har med mig lite mat och sånt idag så då vill jag ha en bänk och kunna tillaga det. Det här är inte riktigt optimalt. Men vad jag är lite sugen på att göra nu, det är att sätta ihop mitt klass 5-spö. Och så hör och häpna, jag ska sätta på en torrfluga och testa här. En liten kläckare som jag har gjort. En liten buzzer, suspender buzzer. Med lite foam, lite sälhår. Så ska vi testa den här. För det kan vara så att fisken är intryckt här. De var det förra gången jag var här. Och då är det mycket möjligt att de tar på en torr. Även om det inte är några vak. Vi ska se, vi ska göra ett test. Jag ville testa i alla fall. Jag ville redan göra det förra gången. Men jag hade lite bråttom när jag skulle. Jag stannade bara till här och hade ju grymt fiske. Så jag har en 0,20 taps här. Så det blir alldeles perfekt. Och sätter man en liten sån kläckare. Jag ska visa den i kameran. Nu ska jag bara trä spöet här i den här djungeln. Och så. Lite sugen på det faktiskt. Får vi se. Annars slänger vi på en cats. Då får vi fisk. Du vet ju redan vad som gäller. Nej, och jag ska ge lite tips om för nybörjare. Det är liksom inga tekniska tips utan det är mera vad man ska tänka på. Tekniska tips, det finns det andra som håller på med. Det gör inte jag. Men däremot så kan jag ge lite bra tips om för att få en ärlig chans med ditt flugfiske. Mer kan man inte begära. Jag tycker inte att många får en ärlig chans. Man alltså man anklagar sig själv för att vara dålig. Och det är inte alltid så fallet det är. Utan ibland har man inte rätt förutsättningar som sagt. Det är en sån här liten buzzer. Lite foam fram, lite sälhår och sen lite tinsel. That's it. Simpel. Så det funkar. Det är ju inte. Det har varit kallt där på nätter nu. Inte i natt kanske, men det har varit innan. Så jag är lite så tveksam till att det här skulle funka. Men vi ska ge det en chans, tycker jag. Nu är frågan om man kommer se den i blänket här. Det är väl inte troligt. Hur långt tafs har jag? Har jag en spölängd eller? Lite drygt eller? Jag tror jag har en 9-fots tafs plus. Ja, ungefär samma som sist. 9 och en kvart. En spölängd och en kvart spölängd. Kan vara bra om man skulle få något. Annars tror jag vi är klara. Där satt den. Det satt den. Hoven alltså. Nu vet jag inte som vanligt här riktigt hur jag ska gå. Är det mörkt? På vatten. Vad är min referenssten? Det är den. Oj, vad svart det är när det är. Här är gruset. Svart det är när det är så nulet. Ja, hur är min inställning idag då? Vad har jag för förhoppningar? Jag har faktiskt inga sådana riktigt. Det är rätt bra. Jag tror inte jag behöver det för det är lite motvind. Och det var han och tog med en gång. Första kastet tog han torrfluga. Tappade jag det?
gjorde jag. Helvete. Men vad fan. Jag blev helt skakig. Det var ju så lugnt och skönt innan här. Nu blir jag ju helt jävla skakig. Jag har krokat ordentligt. Vet du. De är här i viken i alla fall. Men det var han igen. Helvete vad mina ben skakar nu. Han var igen vet du. Andra kastet med. Det som händer. Torrfluga mitt i vintern. Vet jag inte riktigt om, jag ser ju inte den så jag vet ju inte om jag har tafsen sträckt. Vet ju ingenting. Och nej vilken adrenalinkick jag fick nu. Jag var inte stor men spelar väl ingen roll. Helvete om mina ben skakar. Jag ser ju inte flugan. Den är väl på eller? Jag får mer lina. Jag slänger ju längre än vad jag tror. Kan man ta på en kaddis tror. Jag ser ju inte i blänket här. Jag ser inte om den verkar som den sjunker. Tuggan på den sa att den sjunker då eller? Ja, han sjunker gör han inte men han ligger inte på ytan heller. Han ligger ju alldeles under ytan. Han ligger precis under. Han gick sönder vet du. Shit. Det var ju synd. Det var ju kul så länge det var. Men då vet jag det. Då ska vi göra något sådana. Det här blänket här ska inte vara det vet du. Det ramlar av. Ja, jag vet att jag satte på det lite dåligt där. Det var första gången jag gjorde det. Men det här kan de inte motstå. Så att win. Åh jävla motvind. Nej, nu har vi motvind där. Då måste vi hålla ner fluglinan lite granna i vinden. Åh jävlar vilken motvind jag fick nu. Precis när jag satte på nummer 1. Åh herregud. Inte få ut den vet du. Första kastet då blöter man ner flugan så här. Andra kastet så sitter den. Ja, den sitter där ändå. Precis när jag skulle ta upp den. Det var märkligt. Jag sa ju det att vi skulle ha fisk. Jävlar fin. Första kastet. Så ju det. Bara med så här linintagning nu. Lite risk kanske. Jag har gött att få känna på det efter att stå här med torrfluga och älta liksom. Han tog precis när jag skulle lyfta upp för ett nytt kast. Jävlar vilken feting. Kom nu, så gör vi en snabb release här. Det är bra fart i dem nu när de är så här på tidig vår. Så det är inte alls de här vintertrötta längre. Helt skogstokig vet du. Där har vi flugan. Fin bit. Där har vi den. Det är en jäkla fin bit vet du. Jag har åt lite på kilo. Okej. Så är det. Cats. Fiskelycka cats. Ruskigt effektiva. Så nu kommer vi säkert ta en till bara för det. Men det finns någon här borta då. Längre in. Typ så. Nej, där var han. Där har vi det. Ja, bara smacka på. Så långt in vet du. De går så jäkla långt in. Håll det här borta nu. Den var lite mindre. Nu kör jag så här hårt igen. Jag bara nöpit fast linan. Tänkte den har inte lagt sig på sidan än i alla fall. Jäkla fight det är på dem nu så här års. Börjar få lite styrka, få lite. Kom här nu. Tar vi bort den kroken. Så. Kolla på den vet du. Hur fet inte den va? Tjong, fel håll. Herregud. Vilken fiske han har. Jag kände det på mig. Det var bra fiske idag. Vi stod i horoskopet. Vad det heter. Stjärnorna stod det. Nej. Jag tror vi ska gå vidare. Så, vi har kommit fram till udden. Jag vill vara här nu när jag ska gå igenom det här nybörjarsättet. Och jag ska ge lite tips. Jag ska inte liksom säga att du ska göra så eller så eller så. Utan det här är det viktigaste idag är när man ska börja flugfiska. Och förstå lite vad det är som gäller. Vad det är för förutsättningar man har. Det här är ett nybörjarsätt. Jag köpte det här, det kostar 900 kronor. Rullen som satt på, det är inte denna rullen, för den gick sönder. Och det gör de. Man kan köpa en sån rulle för 300 kronor. Det finns sådana flugrullar. Och de duger alldeles utmärkt. De håller så länge de håller.
Hittar man ett bra ex så kanske hålla jättelänge. Det jag inte gillade med den rullen jag hade, det var att den knarrade när jag vevade in och knarrade ut. Så att när jag filmar så blir det väldigt, väldigt jobbigt. Det ser man på de tidiga videosarna jag har när jag börjar med flugfiske, att den knarrade väldigt mycket. Så jag satt på en Koma-rulle här, den 800 kronors rulle. Det är lite dyrare men ändå billig. Väldigt bra rulle för övrigt. Men det är inte det som är poängen. När man köper ett spö, då kan man säga så här att rullen kostar ungefär, på det här spöet, på det här sättet jag köpte här, så kostar den rullen som är satt på 300 kronor. Spöet har jag hittat på nätet för 500 kronor. Daiwa-spöna, de här säljs oftast bara i set. Men jag hittade faktiskt ett som hade utgått, men de sålde tydligen spöet löst och då kostade det 500. Så då är vi uppe i 800 kronor. Jag tror jag gav 900 någonting. Det betyder att linan som är på kan ha kostat en 150-200 kronor max. Och det är oftast den som är det största problemet när man ska börja flugfiska. Och jag har hört det här även från de som köper dyrare sätt. Och jag kan bara tänka mig att då är rullen lite dyrare. Spöet är lite dyrare. Men man har fortfarande sparat in på linan. För det är väldigt många som har sagt, inte alla sätt, jag säger inte att alla sätt är så, men som jag pratar med på livestream, 90% av alla nybörjare säger att de har haft problem att kasta. Och när vi har tipsat om att byta linan så är allting mycket enklare för dem. Så det är mitt tips. När man köper ett sånt här sätt, det kan man absolut göra. Köp sättet, en billig rulle, billig spö, men lägg pengar på linan. Och jag tror som nybörjare så ska du nog ha en typ av kustlina. Du ska ha en ganska tung klump, kort tung klump. Kanske runt en 10 meter skulle jag rekommendera. För det var så jag gjorde. Jag tog bort den linan, satte på och satte på en sån kustlina. För skillnaden är, när man är nybörjare så har man liksom ingen referenspunkt. Du vet liksom inte vad som är bra. Man kan säga att man ska ha ett annat spö som inte är så svampigt. Som nybörjare, du vet inte vad det är. Du vet inte vad det innebär. Du vet inte vad en lina, hur den ska kännas eller hur den ska vara. Men det jag kan säga, och det är det som de flesta säger, det är att byta ut din lina. Du kan fortfarande använda spöet. Du kan fortfarande använda rullen. För spöet är oftast ett medelaktionsspö som funkar. Så att du kommer in i kastandet och får träna på kastandet. Så att ett spö och rulle för 900 kronor och lina på, som kanske inte är så bra, men det är ändå billigt. Och sen får du nog lägga kanske något åt det hållet. 700-800 för en lina minst. Och då rekommenderar jag en kustlina. 10 meters klump. Det gjorde jag. Och hade jättebra fiske. Jag ska idag testa det här. Ja, eller testa. Jag har ju använt det här spöet hela tiden. Och den rullen hela tiden. Fast jag har haft sjunklina på. Nu har jag fått låna en lina av min vän Skitter. Som är medlem på kanalen. Och moderator. Dessutom. Han skickade den här till mig. Han skickade också en rulle. Som jag inte... Men han vevar så. Och jag vevar så. Och så skulle jag vända på den. Men så fick jag inte dit den här låsbrickan. Så att jag ledsna och tog min Koma-rulle här. Så jag ska köra den idag. Bara för att testa det här spöet. Det här är en Vision-lina. Fil 100 heter den. Och den har då en lite längre klump än en kustlina. Men jag ska testa den idag. Och jag ska ge lite mer tips här så småningom vad det lider här. Men jag ska bara treordningsspöet här. Jag gillar det här spöet. Jag skulle nog säga så här om mina spön jag har. Vad har jag nu? Jag har ett Grace, ett Vision och ett Daiwa. Detta är Daiwa-spöet. Och jag kan nog säga att jag undrar om inte det här är mitt favoritspö just nu. Men jag söker efter försöker hitta vad som var liksom. Jag har hållit på i flera år nu och letar. Jag har haft många spön. Nej, jag har inte haft många spön. Jag har haft några spön.
har inte hittat det där spöet som jag vill ha. Som liksom säger detta är. Så jag tror att de här fiskarna går och plockar grejer. Alltså strax under tycker jag hör lite sån här plupp. Alltså inte plask utan. Och sen då när man ska börja. Säg att du har skaffat en kustlina. Så skaffar du dig en tafs som är 9 fot. Det räcker. Du behöver inte börja och skarva på med förlängning med tippetring och extra tafs. Utan en 9 fots jättebra att börja med. Du behöver inte alls förlänga. Jag kör med 9 fots idag. Jag satte på denna. Helt ny tafs. Bara för att visa att en 9-fotare räcker. Och sen när du har börjat komma in i det så... Och du kanske fiskar med på sommaren när det är gött väder ute och sånt. Då kan man sätta på lite längre tafs. För när det inte blåser så är det lite lättare att fiska med lite längre tafs. Men det är en annan historia. Det ska vi inte gå in på nu. De flesta sådana här sätt som kommer är klass 5-6. Det är vad man då brukar använda som nybörjarsätt. Och då när du har ett sånt sätt skaffar du en klass 6-lina 10 klump. Det är ungefär kustlinorna. Och de är jättebra till regnbågsfisk. För det är oftast där man börjar fiska regnbåg. Så. Då ska vi se hur det här känns. Med den här linan som jag har hört så mycket gott om. Sen är det ju så liksom att alla linor. När du börjar lära dig så kommer du också hitta din lina eller vad man ska kalla det. Du hittar den som passar ditt sätt att kasta. Om du vill liksom smyga ut flugan eller om du vill skicka iväg linan. Mitt sätt att kasta bygger nog mycket på att skicka iväg linan. Jag vill ha så lite kast i luften som möjligt. Så få kast i luften som möjligt. Och sen ut med linan. Det blir lite plaskigare, det blir det. Så jag vet inte, i en fjällsjö eller sådär kanske. Då hade inte de här linorna varit. Då hade de inte varit kanske bra. De fiskarna hade ju simmat över till andra sidan direkt. Men när man fiskar regnbåge så här så funkar det. Det blir lite långt segment här att prata om sånt här, men det är nästan svårt att undvika. Lite kaffe. Tack. Nu ska vi ut och fiska, va? Det är lugnt och fint där borta i viken. Det är ju viken man ska vara egentligen. Det vet ju alla. Men nu har vi ätit och det var det som är gött här med bordet. Det är det bra också. Det var vakö för fan. Vad fan att det skulle dö och så, va? Ogillar vi. Oj vad fint där inne. Helt vindstilla viken. Frågan är om man ska köra med en... Ja, vi tar när jag kommer fram. Alltså jag har haft rätt mycket hugg på torrfluga idag. Rätt mycket. Men det var många som missat som vanligt. Men de är inte så sugna på mina cats just nu. Det verkar som att det är mindre storlek som gäller. Visserligen den caddisen jag körde ut där, den var inte så jävla lite. Den var rätt stor. Och de fastnade inte på den andra. Det var lite myra kanske. Eller ska vi byta färg, köra en orange. Men det verkar som att de är ganska ytligt att leta. Jag ser dem där ute. För fan, ser någon simma där. Kommer de hitåt. Frågan är om jag ska ta på mig handskarna. I alla fall en eller två. En eller två handskar. Jag ska inte fiska så länge till nu. Jag ska köra en stund till. Men det känns som jag börjar bli sjuk. Inte roligt. Frågan om jag ska få med ullhandskar. Jag gillar inte fiska med handskar egentligen. Men bra kall om fingrarna. Flugbyte. Jag vet inte om jag ska ta och köra någon orange. Jag kan byta ficka på den nu i alla fall. För jag tar ut telefonen där. Så. Det kommer lite vind igen. Så jag tror inte jag får ut en torrfluga i motvinden. Till just nu. Vad är klockan? Åh jävlar, det är så mycket redan. Den här gröna har inte velat funka nu sist i alla fall. Så den kan vi faktiskt skippa nu tror jag. Och jag provade med en hel oliv. Den är ju inte riktigt hel oliv, men jag provade med en hel oliv. Som var lite mörkare. Men det fanns inget intresse för det. Så jag funderar faktiskt på vad länge sedan jag fiskade med orange. Jag tror vi testar orange. För det... Jag får inte ut den. Nu börjar det att brisa upp här lite. Så jag kommer inte få ut en torrfluga som jag vill ha ut den. Och fint det blev nu. Så att jag sparkar runt varenda sten när jag går ut här. Inte lyfter på fötterna.
Jag såg att det var aktivitet där borta. Någon form av aktivitet har det i alla fall. Sommaren. Kommer tillbaka igen i alla fall, det märker jag. Där har vi den. Där har vi den till slut. Det tog en stund kan man säga. Där ute är en till. Fin bit. Över det. Snyggt. Det var allt för idag. Det var en bra start. Väldigt bra start. Sen har de varit på torrflygorna, men jag har inte riktigt fått dem att fastna där. Men det blir lite tips om utrustning. Alltså om man är nybörjartips. Väldigt värdefulla. Väldigt värdefulla faktiskt. Så att vill man ge sig själv en ärlig chans så får man byta den lina som man köper till. Sen brukar det gå lättare. Men det blir några stycken idag och det är bara att ta nya tag. Kul att man kan fiska lite på torrt. Men det har varit kallt idag. Det är riktigt kallt. Men glöm inte att prenumerera på kanalen så syns vi snart igen. Tack för att du tittade.